Så då väljer vi lag på tre. Tre. Va? Va? Tre. Jag räknar till tre. Nej, det är bara jag och Malin. Boom. Malin Boom. Hitta vi gamla gubbar. Min favorit-youtuber Malin Boom. Merlin Boom. Nej, vad gör du nu? Oj, oj. Let's go! Jävla fort det gick det. Nej. Vänta. Vilken sens jag har på den. Står jag med åt det? Nej, det gör du inte. Så du ska typ stå så här. Här är bättre. Titta, ser du? Titta. Nej, kanske inte. Så. Vart fan är du nu? Jag menar, vi är inte alls på samma plats. Okej, jo, det är skitbra. Det är skitbra. Oh, fy fan alltså. Jag jävla propphandläggande. Mamma, häromdagen då så jämnade jag mig med Malin Boom i plockan. Perfekt boss crack. Det var Malin Boom. What? Jag hade en stol på huvudet. Jag tror de skrattar åt mig. De är här 100%. Nej, jag har aldrig varit där. Du är. Fuck, jag var där du var. Fan också. Spring! Nej! Gör det för Malin Boom. Jag kan inte stänga den där dörr. Nej, skojar du med mig? Vad är det här för bullshit? Nej. Jag tror det är... Vad gör vi? Eller vad du menar? Jag vet inte vad du är. Nu tar vi en chicken dinner gänget, okej? Okay? Ha en plan, men den kanske inte funkar om. Den funkar om. Inte. Let's go. Min plan är inte inom... Min plan... Här! Tack. Har du den? Ja då. Ja. Men nu är jag fucked. Nej då. Allting går jättebra. Det här är inga problem. Dammit. Nej, jag hade ju inte, jag kunde, jalala. Fan. Jag måste rädda den här situationen. Hulpen, titten. Ja, jag har med, titten. Jag måste skicka tillbaka det innan jag kan. What the fuck? Spring! Jag har fy fan att jag inte såg det. Från de plankorna var så långa att man såg dem inte ens. Måste man spara? Fuck, jag trodde du släppte mig. Jag trodde du släppte mig. Åh nej! Det är bra. Det är det mycket om. Men tänk att du... Ja. Nej! Varför inom? Det går inte, det är ingenting där. Jag var ju... Åh, jag helg! Det är jävla dåligt det där va. Simmy sköt mig så jag fick noll i liv och jag levde fortfarande. Jaha, fuskas. Okej, hubba. Jag var på väg. Kom här. Hubba. Titta på min plan om. Kolla nu, mycket noga. Det här var gulligt. Vänta, satan. Det här, nu fart det ont om tid om. Kolla, och sen bara... Oj, jäklar. Jag kommer inte... Vänta. Varför är det så gullrigt för? Oj då. Nej! Åh, nej! Jag fattar! Ja! Nej! Men jag då? Du löser detta. Titta! Oj. Vänta, åt vilket håll om står jag? Aj, fel! Du står perfekt. Nej! Åh oh, fan, jag dör! Nej då, det går bra. Vad fan? Hur är detta? Ja, de är vid dig ju. Ja, vid dig, Olivia. Är de vid mig? Ja, de är på ovanför dig. Var det? Jag såg dem genom fönstret och de rörde på sig. De är inte stänga den för. Det är med, de är i det andra huset där, tegelhuset. Varför gungar sladdarna? Det är här du! Nej, här är det ingen honom! Tjum, rum, ja! Woohoo! Jo! Zing, zing! Vi förlorar nu. Tre. Nej då. Två. Han kan inte träffa gamle mannen. Träffar ju en miljard fucking skott. Ah, fan! Och Olivia som träffar mig, vad fan! Timmy som sköt mig, det var Olivia som träffade mig i slut. Hallå? Hej Kenko. Hej Kenne. Var man inne? Ja. Hej Kenny. Hej. Är du i nya hemmet eller gamla hemmet?
nya hemmet. Ooh. Ooh. Wow. Mm. Är gaminghörnan i nya hemmet eller? Ja, vad ett gamingrum. Jävlar, ett helt rum. Ja, vi satt upp lite kläder som ljudisolering. Ja, man hör det faktiskt. Ja. Mellan dig och micken eller? Jag får ta bort. Hopp, vad gör han? Spelar prop hunt, så det är bara att joina in. Oh. Jag har ingen aning om vart ni är. Men vad fan är vi galen? Ja, alltså, det är fan. Kan ni sluta tryharda för fan? Vad fan har ni gått upp i Global Elite i Propant? Eller vad fan är ni frågan om? Jag blir fan förbannad för helvete. Fan! Nej, nu jävlar ryker denna direkt. Nej, fick ni inte en jävla problem. Nej, det är bara vad fan för. Är de? Nu gömmer jag mig, nu får du hitta mig också. Nej! Aj. Det är ju båda där borta. Jag hatar detta! Det är så jävla roligt. Nej! Var fan är ni? Fan! Var är du? Nej! Han ser tokig ut, tror jag. Men åt mig! Jag hör inte, jag hör det smäller. I'm about to turn myself in. Fuck det här alltså. Vänta. Vem var det där? Fan! No. Wet arg. Jag tror jag fick han alltså. Jag tror det med faktiskt. Om Robin hade varit med och spelat nu hade han hittat mig direkt. Ja. Jaha. Då är du här säkert. Ska det vara ett bord här? Du var där! Men din jävla koppjävla hoppar ner på nedervåningen. Vart är han? Och Nickly bakom receptionen. Jaha, wow. Han springer mot andra huset. Fan! Alltså, Reese, han är jävla duktig på att skjuta vapen. Vem? Är det jag? Jag har ingen plan. Var med mig. Ta hand om mig. Den gulliga Nia. Det ser ut. Jag försökte hamna på en bänk, men det gick inte. Det ser ut som att jag kan komma in. Ja, ni kan. Vänta, om jag sträcker mig lite. Det låter som att ni håller på med snusk. Och sen så hoppar jag så. Nej! Vad spickar mig? Fan. Jag tänkte inte på att han var här. Jag trodde vi var ensamma, du och jag. Vad tog du vägen? Det var jättesnyggt. Har du inte funnit? What? Jag han är inne i toaletten här. Han är utanför toaletten här. Vilken toalett? Fucking hell, var det en rubberband då? Aldrig varit på två i hela mitt liv. Hubbe, du åkte in i det där rummet typ två gånger. Nej. Den koppen, om det var det som var vita koppen. Äntligen. Jag står bakom den här toaletten. Aj, min nylle. Go for it, go! Liv, jag bakom dig. Vad äckligt mycket blod på den där toaletten. Snyggt! Han ger skönt dig! Pro gamer. Kom igen, Ulven! Spring, Ulf! Jag har inga skott i något vapen! Jag får panik! Du klarar Hubbe, du kan göra det! Skynda dig! Men jag fick inte byta propp! Jag fick inte byta propp, mamma! Ja, men de är så jävla runda, men jag fick inte byta propp! Ah, det var den banan ni gick. Vad roligt. Carry. Vi ser att jag har rensat lite så man inte ska kunna välja fel.